Kvinnor 46 kilo, match på en tredje-fjärde plats. Emellan Kajsa Paulsson, Western Team i rött mot Samba Sakinen, BK Snar i blå. Och så var det slut på matta 2 och det är en blå brotta, Ryd Stenberg, BK Rion som segrar. Det är du som styr. Matta 2, match 88, kvinnor 46 kilo final. Ida Giberberg, Risborg i röst och Alma Karlsson i Linköping i blå. Bryter vi ihop nu, jobba in med benen! Tryck med benen, tryck med benen, tryck med benen! Tryck med benen! Ordentlig koppling, ordentlig Kom igen nu! Fingrarna! Fingrarna håller, röd håller fingrarna! Så, tryck på! Jobba in med benen där! Andra sidan! Jobba med benen, jobba med benen, jobba med benen! Bra jobb, Sandra! Sådär! Tryck! Tryck på med benen, tryck på med benen! Bra jobb! Sandra! Lugnt ner! Zon! Så ja! Ingenting där! Sådär! Sådär, så tar vi ordentligt grepp! Bra där, jobba till! Bra där, Sandra! Trycker du på?